nasi buah. Ada beli. Oh, han ska ha den första. Och ta den andra. Och så drar du sakta där när du har mycket mycket. Oj! Nydelig, Marius. Ja, nej. Så klarar du att dra den tillbaka. Det är en halv bra till den. Ja, och så tittar vi. Han klarar mig med Marius. Hej, bra. Har fullt hos deg, Marius? Ja.